Hej! Vi ska titta på det här med addition och subtraktion av bråk. Och vi börjar med ett bråk där vi har 3 stycken åttondelar. Och vi väljer att addera, alltså lägga till 2 åttondelar. När bitarna är likadana, så nämnaren är samma, så är det bara att addera täljarna 5 åttondelar. Det blir inte 16 delar här, utan vi har åttondelar. Och hur många åttondelar har vi? Jo, vi har 3 först och sen 2. Tillsammans blir det 5 åttondelar. Det brukar inte vara några problem med det. Vi kan göra en subtraktion också så att ni ser skillnaden. Vi har 3 åttondelar. Vi ska ta bort 2 åttondelar från de här 3 åttondelar. Ta bort 2 åttondelar. Kvar blir 1 åttondel. Nemas problemas. Problemen uppstår när bitarna är olika. Till exempel, vi har en halv plus en fjärdedel. Och det ser ut så här. En halv. Och sen har jag en fjärdedel där. Om jag ska addera de här två, så kan jag inte bara ett vanligt fel lägga ihop dem så här till 2 sjättedelar. Det går inte. Kan inte addera täljaren och nämnaren bara så där. Utan jag måste skriva om så att bitarna blir lika. Så att nämnaren blir samma här nere. Och då gäller det för mig att hitta en nämnare som bägge de här bråken kan uttryckas i. En halv till exempel kan uttryckas i fjärdedelar också. Som 2 fjärdedelar. Och det jag har gjort då är att jag har förlängt en halv. Och gjort om nämnaren till 4. Genom att förlänga här med 2 delat på 2. Alltså 1. Jag skriver om bråket, så jag gör det inte större på något sätt, utan jag skriver bara om det här en halv till fjärdedelar. Och där uppe blir det nu 2 och där nere 4. Så nu har jag 2 fjärdedelar här plus en fjärdedel. Det blir 3 fjärdedelar. Vi tar en addition till när det inte är lika uppenbart att nämnaren blir en av nämnarna. Vi kan till exempel ta en halv plus en femtedel. Okej, här har vi en femtedel. Här har vi en halv. Vi kan ju inte göra om en halva till femtedelar, så vi måste hitta en minsta gemensamma nämnare. Ett tal som både halver 2 går i och ett tal som 5 också går i. Om man inte ser det, så går det att multiplicera nämnarna med varandra. 2 gånger 5 till exempel är 10. Så i det här fallet är faktiskt minsta gemensamma nämnare 10. Jag behöver göra om det till tiondelar. Här har vi tiondelar. Och här har vi tiondelar. Fem tiondelar och 2 tiondelar. Hur kom jag dit? Jo, en halv. Jag förlänger med 5. För att få 10 här nere. Det är 5 tiondelar. Det är det som jag har där. En femtedel. Jag förlänger med 2. För att få 10 där nere. Och då får jag 2 tiondelar. Som är där. Om jag nu väljer att addera alla mina bitar, så blir det här uppe då 5 tiondelar plus 2 tiondelar lika med 7 tiondelar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ska vi ta en subtraktion också? Vi tar en där vi kan hitta en nämnare som är lika. Vi tar 7 tiondelar minus en femtedel. I det här fallet så ser vi då, man skulle kunna tänka sig att man kan förkorta 10 till 5. Men då måste jag förkorta med 2 och det går inte där. Så det går inte att förkorta den här till femtedelar. Men det går att förlänga den där. Alltså 7 sådana här tiondelar. Och från dem så ska jag ta bort en femtedel. Det går att göra om femtedelen, förlänga den
till tiondelar. Genom att multiplicera med 2 där och 2 där. Jag skriver om talet. Det här blir nu 2 tiondelar. Samma sak. Så mitt bråk ser ut så här nu. 7 tiondelar minus 2 tiondelar. Jag tar alltså bort 2 tiondelar från det här. Och kvar blir 5 tiondelar. Vi tar ett sista bråk där man inte ser nämnaren lika lätt. Och det ska också vara en subtraktion. 3 fjärdedelar minus 2 tredjedelar. Okej, vi har fjärdedelarna, de här 3. Och från dem ska vi ta bort tredjedelar. 2 stycken sådana där. Bitarna är inte lika, så vi måste göra om nämnaren. Och vad är minsta gemensamma nämnare här? MGN, minsta gemensamma nämnare. Okej. Jag kan inte ta, om jag tar gånger 2 så får jag 8 här. Gånger 2 får jag 6. Gånger 3 får jag 9. De nuddar inte varandra. Jag kan då välja att multiplicera de här med varandra. 4 gånger 3 är 12. Som råkar vara den minsta gemensamma nämnaren i det här fallet. Så jag måste göra om det här till tolftedelar. Det har jag ganska gott om här. Då kommer det bli 9 tolftedelar. Där. Och sen hoppas vi att det räcker dit. Här har vi 12 delar. Oj, jag behöver lite mer. Så här många 12 delar. Kan alltså skriva om det till tolftedelar som är samma sak. Och hur gjorde jag det? Jo, jag förlänger igen. Förlänga. Okej, 3 fjärdedelar. Jag ska få 12 där nere. Då förlänger jag med 3. Det kommer resultera i 9 tolftedelar. Som ni ser här. 9 tolftedelar. Det där bråket ska jag förlänga. 2 tredjedelar. Det ska bli tolftedelar där nere. Jag måste multiplicera med 4. Förlänga med 4 fjärdedelar. Och då kommer det bli 8 där uppe. 8. Tolftedelar. Bitarna heter tolftedelar. Och nu kan jag räkna ut. Jag har alltså 9 tolftedelar. Det där. Minus 8 tolftedelar. Så jag ska ta bort 8 tolftedelar från det här. Kvar kommer det bli 1 tolftedel. Hoppas att det här var till hjälp.